Sara Larsson berättar i sin podcast Den fantastiska resan att hon nu äter medicin mot sin akne. Artisten berättar att hon ju nästan vad som helst för att bli av med aknen vilket nu lett till att hon äter antibiotika. Det trots att hon vet att det kan vara dåligt för kroppen på andra sätt. Hon erkänner att fåfängan helt enkelt är för stark.